Ungefär var åttonde minut får någon i Sverige sin identitet kapad av bedragare som använder uppgifterna för att söka kredit i falskt namn. Förra året ökade id-bedrägerierna med 37 till 3,7 miljarder kronor. och Snittbeloppet ligger nu på cirka 54 000 kronor. Det visar siffror som tagits fram av kreditupplysningsföretaget UC i samarbete med polisen. Det är ingenting som tyder på att det här kommer att mattas. Och jämför vi siffrorna som jag tar tagit fram i SMID, det vill säga att det är 67 000 id-kapningar per år, och jämför det då med antalet polisanmälda cykelstölder på 70 000, så förstår man att det här är ett stort samhällsproblem och det kommer att fortsätta. Förklaringen är bland annat att identitetskapningar är ett ganska enkelt brott att genomföra och att det är svårt att åka fast. Och åker man fast i är det ganska låga straff. Och Det gör att det är attraktivt för en bedragare att använda andras identiteter för att begå bedrägerier och få hem varor som man kan omsätta till pengar, kontanter. Även om storstadsbor är mer utsatta än andra är det ett problem som sprider sig över landet och uppåt i åldrarna. Alla med ordnad ekonomi riskerar att drabbas. Ofta så går man igenom områden, man tittar på Attraktiva villaområden, hitta personer som passar i ålder, de ska ha god ekonomi så att de går igenom en kreditprocess. Statistiken visar också att sommaren är högsäsong för ID-kaparna. Men det går ändå att minska risken och råka illa ut. För det första så måste man öka sin medvetenhet. Man får inte vara naiv på nätet. Eh, tala inte om att ni ska resa bort i sociala medier. Eh, håll koll på er digitala identitet. Det är viktigt. För det andra så ska man se till att skaffa sig en bevakningstjänst. Därför att Tid är pengar. Och ju snabbare du kan få ett meddelande om att du, någonting har hänt med din kreditupplysning eller att du har, adressen har ändrats desto, desto större chans att du kan stoppa eller hindra eh, identitetskapningen. Och för det tredje, och det kan låta lite konstigt men samtidigt så är det så här. På samma sätt som du låser när du går hemifrån ska du låsa din brevlåda.